Hej, dags att vlogga igen. Jag är hos mormor och morfar nu. Jag ska vara här i 2 timmar för att min mamma ska ner mer iväg till sin gamla jobbarkompis nämligen. Hon heter Lina. Och så jag säger att jag hade vloggat på ett tag nu. Jag har varit borta ett tag faktiskt. Jag har varit hemma från England faktiskt. Och jag glömde säga, då jag var i England så glömde jag säga att jag kommer lägga ner engelska kanalen till er. Åk dit vet jag, det är jättehärligt det är verkligen. Och åk ganska, kan jag säga. För att jag och Tina har varit på Aggården också. Vi är hemma där också från. Jag kommer hem från Aggården. Och jag och Tina kommer försöka vlogga faktiskt ännu mer. Så jag och Tina kommer länka ner och gränska badet. Och så kommer vi också länka ner vår ledare Susannes stall också. Så kommer vi se ännu mer av hästen Boromir faktiskt. Så jag kommer lägga ner både hennes häst och även ågränskbadet faktiskt. Så glöm inte det. Så om ni vill se mer av vad som är Tindra så kan ni gå in på kanalen direkt. Och om ni vill ha doftljus av oss så kan vi fixa det till er. Om ni vill ge att vi ska göra en doftljus-challenge så skriv i kommentarsfältet under mig här. Eller under oss här, under här. Och jag är ju hemma hos mamma och morfar nu. Och så fika snart. Jag ska vara här 2 timmar som jag sa innan. Mycket att jag till sin gamla jobbkompis. Men om ni vill se mer av kanalen så gå in vet jag. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte det. Om ni vill se mer av med Tindra såklart. Tindra är ju i Näs just nu och kollar på raggbilar. Jag och Tindra kommer också länka ner raggbilar också. I vloggen också. Så om ni vill gå in på kanalen så gör det nu direkt. Och prenumerera direkt. Så glöm det. Så gilla och dela. Till på prenumerera. Så ses vi i nästa video. Så bye.